Det klassiska påskmaten är fortfarande stark, men vi ser ju trender som har pågått under en väldigt lång tid och hur vi konsumerar mat. Och där är ju närproducerat, ekologiskt, vegetariskt någonting som vi också tror kan få lite större genomslag i påskmaten. Om du gillar att handla i lugn och ro ska du inte gå till mataffären i övermorgon. Skärtorsdagen är veckans mest köpintensiva dag. Totalt beräknas vi köpa dagligvaror för 7,7 miljarder kronor under påskveckan. En ökning med 300 miljoner sedan i fjol. Men det är inte bara mat som säljer bra under den gula högtiden som alltså kanske blir lite grönare. Förutom dagligvaruhandeln så kan vi även se att vissa branscher i sällanköpsvaruhandeln får en liten försäljningsskjuts. Blomsterhandeln och hemreningshandeln ökar försäljningen också under den här veckan. Så det är lite grönt där också? Ja, absolut.